Yes, då är det dags för ett hamburgertest. Yes, säger vissa av er, och nej, säger vissa andra av er. Men det var faktiskt väldigt länge sedan jag gjorde ett hamburgertest. Okej, jag var i Örebro och testade burgare, men då var jag i en annan stad. Jag tycker det räknas inte. Annars var det faktiskt mer än 3 månader sedan jag testade Max. Och de har ju då nu 2 nyheter. Spicy Nuggets har de. Och sen så är det en ny burgare med jalapeno och ost. Jag ska läsa lite mer om det sen när jag har pluggat vidare. Sen kanske jag går in och köper en lyxshake också. Vi får se vad jag orkar. Blir ingen drive-thru eller drive-in idag. För jag känner att jag behöver tvätta händerna. Så jag går in och beställer. Så kan jag käka här i bilen. Så vi får se vad det här är. Nu går jag och beställer. Yes! Tog upp kameran lite. Jag hoppas att det blir bra. Slipper ni se ratten hela tiden. Ja, ni såg vad jag gick på. 208 kronor. 52 för lyxshaken. 39 för ett 4-pack nuggets. Red hot nuggets som det heter. Och 117 för frisco cheese jalapeno-målet. Frisco cheese en jalapeno, en ostburgare med 3 dubbel bemärkelse där fyllig smältost som emmentaler och cheddar får sällskap av en kryddig kreolsås och uppiggade skivor av färsk jalapeno. Så den ska vi börja med då. Jag tycker ändå att om man köper en meny och köper en lyxshake och sånt där på sidan av, alltså ge rabatt på det. Sen är för 39 eller något sånt där, 35 istället för 52 fullpris. Men då köper en meny. Visst, man kan byta ut dricka mot shake. Men ja, ibland blir man törstig också. Så att då vill jag gärna ha en dricka med. Max Järfälla Barkarby är på oss nu också. Så här ser början ut. Någorlunda. Massa jalapenos som hoppar ut här på sidan. Jag trycker in dem lite. Vi har lite sås, sallad, deras gula lök, sweet onion som den heter. En hel del jalapenos, men de ligger ju på sidan. 2 köttbitar, en emmentalerost i mitten och löken ramlar ut. Och cheddarost där. Lite synd att allting hamnar på sidan då. Man vill ju få lite i varje tugga. 117 spänn, men det är dubbla köttbitar här då. Ja, ja. Etta i jalapeno, kan man ju säga. Servett, det glömde jag ta. Ja. Den är ostig. Och den är het med jalapeno. Jag saknar krämighet. Kött finns det ju, för det är dubbla köttpuckar. Men jag saknar, visst. Alltså, jag vill ha någon krämighet och såsigare också. Dessutom är jag inte jättestort fan av frisk och brödet heller. Jag tycker det faktiskt är ganska torrt. Även det är het. Men bjuder väl kanske inte på så jättemycket så här smakupplevelse, tycker jag. Början får, alltså, den har ost och den har hetta. Så 3,5. Jag tror inte jag kommer prova den här igen så. Alltså, jag hade velat ha något mer såsaktigt i den. Så att då hade den blivit så att den blir saftigare på något sätt. Då hade den fått högre betyg. Men ja, 3,5. Okej. Okay. Då har vi de här nuggetsarna.
röda, rödaktiga. Det värsta är att jag har en så här, vad heter det, intolerans mot kycklingproteiner. Vilket jag får illamående och blir riktigt dålig i magen efter ett par timmar. Men ja, jag får prova det här ändå. Hinner väl precis hem innan nöden kommer. Mm. Efter en stund kommer hettan. Nej, men de här bränner på rätt bra. Speciellt på tungan. Nu kommer det hettan ännu mer. Bygger på. Mm. Konkurrenten har ju också spicy nuggets. De också är lite heta, men inte så här heta. De här är mycket, mycket hetare. Och den här hettan, den ligger kvar nu till och med. Och ligger och bränner och bränner. Alltså bränner, men den ligger hela tiden nu och bränner. Den försvinner ändå inte. Den går inte upp i styrka, men den ligger kvar på samma nivå. Så att jag kommer nog behöva dricka lite snart. Men, men det här kan man i alla fall kalla för spicy nuggets i alla fall. De här var riktigt bra. Jag får lätta upp de här sen med lite dipsås. Men de här, vad heter de? Red Hot Nuggets. De får, alltså smaken kanske inte är jättebra, men hettan finns där. Jag säger 4,5 då. Jag hade ändå velat ha någon mer utav smak. Chicken nugget smak eller något liknande. Då hade den varit en fullpottare. Men hetta finns där. 4,5. Och ska vi prova lyxshaken då. Lyxshake mango swirl. Handgjord milkshake med mjukglass, mjölk varvad med mangokompott, ananasfudge och toppad med vispgrädde. Ser ut så här. Lite tråkigt att det är papper rakt igenom. För då kan man ju liksom inte se vad som finns. Vet ju egentligen inte ens om jag har fått rätt heller. Men nu ska vi prova. Mm. Först ligger mangon lite svagt och sen så får man lite så här ananasbitar, söt ananas. Mm. Alltså jag tycker den smakar lite mer ananas än mango. Kanske beror på hur de blandar den. Men jag tycker nästan man skulle haft en ananas milkshake. Hur ska jag betygsätta den här då? Den smakar ju mer ananas än mango. Men jag gillar ananasen ändå. Och den är söt. Jag ger den en 4. Alltså den är jättebra ändå. Jag gillar mango och gillar ananas. Så att oavsett om den smakar mer mango så hade det nog varit bra där med. Så en 4 tycker jag. Den tycker jag att man ska prova. Men jag tycker fortfarande priset 52 spänn. Nej, det är för mycket för en snabbmatsrestaurang. Så att. Ja. Bara klagande. Hur som helst, 3,5 för en hamburgare, 4,5 för deras heta nuggets och en 4 för deras milkshake. Så det är faktiskt rätt okej ändå. Så bra jobbat. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas ni gillar den här videon ändå. Hoppas vi syns snart igen. Tack så mycket. Hej då.